Välkomna ska ni vara till Västmanlands Television idag fredag den 8 september. Vi är på god väg in i höst- och vintersäsongen och många av våra idrottsklubbar står nu i startgroparna inför sina respektive säsongspremiärer. Så förstås även Köping Star som går en mycket spännande säsong till mötes. Och jag hälsar headcoachen Jottis Nikolaidis och ett av nyförvärven Mitch Pettersson. Välkomna hit. Tack. Ja, Jotte, om vi börjar med dig. Mm. En intressant säsong som sagt och ni kommer bland annat att möta Stockholmslag som AIK, Djurgården, Alvik. Ja, stämmer. Rikstäckande serie. Vi har lag från Luleå i norr till Trelleborg och Malmö söder. Så att, det ska bli riktigt roligt och vi ser fram emot säsongen. Vissa vill ju påstå att Superettan år nästan heter en basketligan. Håller du med om det? Ja, basligan är ju tyvärr bara 8 lag och 6 lag går till slutspel, så man kan väl, jag tror att Superettan har lite mer att spela för. Flera lag som har rustat som vill uppåt. Så att, ja, nej, men Superettan är het i år. Om vi blickar tillbaka lite grann då, ni har ju gjort 2 helt fantastiska säsonger och ni har ju siktet inställt på högsta ligan. Berätta lite, hur ser planen ut? Planen är, när säsongen tog slut så vill vi försöka behålla våra svenska nyckelspelare. Och det tycker vi har gjort i stor utsträckning i Sean Smith och Micke Axelsson och Sebastian Lindqvist, Robertino Doric. Vi ville få in en till stor spelare från start. Därför har vi Mitch här då. Förra året så fick vi in Nemanja efter jul. Vi känner om vi ska kunna vara med från början nu så behöver vi en stor spelare. Sen kan man säga att vi har väl våra guards ser lite annorlunda ut. Vi har fått in nu Alexa Solovic och Julie Endelmatt som är kanske lite mer spelintelligenta och som ja, men jag tror vi kan spela lite mer som ett lag mer än att vi förlitar oss på individuella prestationer. Mm. Och blickar vi tillbaka på fjolåret så att säga, vi hade ju en publik favorit då i Ronny Borg så att säga, han blev inte kvar. Kan du säga något varför? Ja, det stämmer. Ronny var han var jätteviktig för oss. Väldigt bra spelare. Vi visste att det skulle bli svårt att behålla honom. Och vi höll väl liksom en dialog, hade en dialog och höll liksom fönstret uppe, men hans mål var ju hela tiden att sikta lite högre och han skrev för några dagar sedan kontrakt i Portugal. Så att vi är glada för den tiden vi har haft honom här. Nu är han inte här, vi har nya spelare. Så att vi är väldigt nöjda med dem vi har. Så att, självklart. Ja. Mm. Och jag tänkte, just fjolårssäsongen då, ni slutade då 3 här på vårkanten. Bland annat gjorde ni mos av Djurgården här sista hemmamatchen. Hur skulle du summera annars fjolåret? Ja, vi hade ju som mål att gå till Superettan och vi tog oss dit. Vi hade bara en förlust på hösten. Sen blev det lite tuffare motstånd. Jag tycker det var absolut en bra insats av grabbarna. Vi kom 3 och som du ser vi slog Djurgården. Vi hade flera jämna matcher mot AIK. Båda matcherna, både hemma och borta och även Djurgården borta. Så att, ja, mer än godkänt skulle jag vilja säga. Nu vet vi att vi kan spela på den nivån så att vi siktar minst lika högt i år. Mm. Om vi ska titta då, Mitch, ett av nyförvärven. Om du ska presentera lite för Köpings publiken, vem är du? Mitch Pettersson, född i Holland. Flyttade hit när jag var 10 och flyttade till Skultuna. Och där när jag var 14 så började jag spela basket för Västerås Basket. Och ända sedan dess så har jag tagit mig till Luleå och Södertälje. Tagit mig till ett SM-guld och ett SM-silver. Mm. Så. Det är bra meriter. Det är ganska bra meriter. Ja. Hur känner du liksom att komma hem till Västmanland? Känns det som att komma hem? Eller? Ja, det är underbart. Det är, jag har alltid gillat området och människorna här. Jag har hört att Köping ska ha bästa publiken. Så det var det som lockade mig lite också. Mm. Om vi tittar på dig som spelare, så att säga, då, vad är dina främsta egenskaper? Vad är du till för Köping? Styrka, väldigt mycket styrka. Bra inside game. Kan skjuta. Och spela bra ihop med mina lagkamrater. Mm.
Och vad jag förstår så har det varit en liten fight att få hit Mitch också. Kan du berätta lite? Jo, men det finns väl några spelare man varje sommar kontaktar, och Mitch har ju varit en av dem. Så att, ja, men vi är väldigt glada att han är här nu idag. Och, ja, men det ska bli kul. Mitch är också ung och han är lika gammal som Micke och Sebastian. Så, men lite annorlunda, han har lite mer erfarenhet då, i och med att han har spelat i Södertälje. Haft väldigt bra förutsättningar där, en väldigt bra coach och allt så här. Så att han kan även hjälpa med de sakerna inom laget, liksom lagbitar och hur man agerar i olika situationer. Så han är väldigt proffsig och så att det känns bara bra. Förutom att han är en väldigt bra spelare. Du var lite inne på det innan här också, men om vi tittar lite mer konkret på visioner, mål, förväntningar. Hur tänker du kring kommande säsongen? Som sagt, vi siktar ju, vi vill ju inte bli sämre än förra året. Det är ju målet då. Sen får vi se hur väl vi lyckas med det. Nej, men vi vill bli topp två. Vi pratade lite grann om det förra året. Visst att det skulle bli svårt. Men det är målet i år också. Jag tror att vi kan egentligen vinna varje match som vi ställer upp i. Sen gör man inte det per automatik, men jag tror vi har chansen att vinna varje match. Så får vi se. Det låter kanske lite tråkigt, men vi får ta en match i taget. Och just nu tar vi en träning i taget. Och vi ligger väl kanske lite efter än vad vi hade önskat. Dels att vi har fått in några spelare sent och så har det varit lite problem med våran hemmaarena med lite golvbyte och så. Men och Filip Kovacek också ska vi se, som skadade sig, som det hade vi inte planerat för. Men nej, men vi har bra spelare, så nu gäller det att få ihop de här bitarna, så får vi se hur långt det räcker. Vi börjar med första matchen mot Malba så. Och Mitch, hur tänker du med förväntningar och visioner för säsongen? Alla pratar ju topp tre, men för mig är det komma etta i serien och se till att vi krossar Djurgården igen på hemmaplan och helst på bortaplan också. Ja, det ska krigas. Det ska krigas, absolut. Ja. Mm. Vi kommer bara försöka fortsätta traditionen att spela underhållande basket här i Kabbahallen. Mm. Och du nämnde här, Jotte, också att det är Malbas då som väntar då i premiären här den 23 september. Ja, hur går tankarna inför premiärmatch? Jag tror just nu så fokus är på oss själva då. Vi vet inte riktigt var vi står än. Vi hade två träningsmatcher mot Hammarby som det var ett bra tillfälle för killarna att få spela 5-5. Vi vann de två matcherna relativt enkelt. Och förra helgen så möter vi väldigt tufft motstånd, så väldigt stora kontraster. Då möter vi Södertälje Kings då, som har spelat SM-finaler, tror jag, 6 år idag, tror jag de har spelat. Ja. Så att vi visste att det skulle bli tufft, men det var en bra träning en bra match för oss. Nu har vi fått in ytterligare spelare då. Så att men det gäller att få ihop vårat lag, och sen måste jag säga att Malbas just nu är också väldigt svårbedömda. De gick ju ner från basketligan, har tappat väldigt många spelare. Vad jag förstår just nu så har de ett ungt lag och så har de en amerikansk guard. Det är väl så mycket som jag vet just nu. Det har varit lite tyst om träningsmatcher och sånt. Men lagom till premiären så borde vi ha en klarare bild då. Men hemmaplan, det är klart att det är seger som... Ja, vi ska försöka hitta ett sätt att vinna matchen. Det är det som gäller bara. Mm. Och Mitch, hur tänker du? Premiären? Ja. Det kommer bli jävligt kul att köra igång. Mm. Det är det som man har jobbat för under hela sommaren. Och det blir kul att se hur hela laget arbetar ihop. Mm. Och se till att ta hem segern. Vad har du för erfarenheter av Malbas då? Jag har spelat mot dem i basketligan. Fast det har varit ett helt annorlunda lag. De har ju haft coachbyte. De flera av killarna som man har spelat mot där har ju lämnat för andra klubbar. Så jag vet inte om det är, man kan verkligen säga att det är samma klubb nu som det var förra åren. Mm. Ja, men det blir spännande. Mm. Och vi ser fram givetvis mot premiären. Och jag får tacka er så jättemycket för att ni hade möjlighet att komma hit, och ett stort lycka till inför säsongen. Mm. Tack så mycket. Tack.
Ja, och från basketens värld till en helt annan värld, nämligen Harry Potters. För just nu har den mytomspunna internatskolan Hogwarts flyttat in i Sankt Olofsgården i Köping. Och vi var där för att ta del av trolldom och andra ljusskygga verksamheter. Och intresset för den unge och föräldralöse Harry Potter och hans magiska värld på internatskolan Hogwarts verkar inte klinga av. Den brittiska författaren J.K. Rowlings fantasyromaner, varav den första av hittills 7 utkom för ganska precis 20 år sedan, fortsätter att trollbinda sin i regel unga publik. Så även Köpings unga som nu för 7:e året åter får möjlighet att träda in i den magiska värld som internatskolan Hogwarts utgör och som här i Köping är förlagd till Sankt Olofsgården. Och trots att det fortfarande är sensommar rådde det här vinter. Jag är på Harry Potter och testar olika roliga saker. Just nu vill jag göra en trollstav. Och vad tycker du är roligast med det här med Harry Potter då? Alltså jag älskar filmerna och jag gillar när man gör saker och så det gillar jag. Det är en bra dag det här. Ja. Får jag fråga dig vad du gör för någonting? Jag ska skriva en trollform. Om vad? Så man kan döda folk. Är det kul det här med Harry Potter? Ja. Vad är roligast? Va? Vad är det som är roligast? Att göra trollstavar. Det är nog att det är så, man kan känna igen sig i Harry Potter och att det är så, det är bra berättelse. Det handlar om livet. Det handlar om kampen, gott och ont, det handlar om vänskap. Det är så mycket i det där. Och sen kan man göra så mycket av det också. Att man kan göra många, ja, som vi har gjort här, att man kan göra så mycket olika saker av det. Ja, det är Svenska kyrkan i Köping som står som värd och arrangör. Och under fredagen vallfärdade elever från kommunens årskurs 4-klasser till Köpings kyrka, som i det här sammanhanget utgör stora salen på Hogwarts, den något annorlunda skolan för minderåriga trollkarlar och häxor. Berätta, vad är det du gör här inne? En trolldryck. Och vad tycker du om det här med Harry Potter? Är det kul att vara runt här i alla olika rummen? Ja. Och J.K. Rowlings 7 romaner har sålt sig 100-tals miljoner exemplar och översatts till över 70 språk. Och böckerna har bidragit till och inspirerat många unga att bli intresserade av läsning och litteratur. Och inte minst ge näring åt fantasin. Vad var det du gjorde här inne? Jag var och spådde mig. Vad fick du veta om framtiden? Att jag var listig och att jag skulle åka på resa och att jag skulle få rikedom. Det låter ganska bra. Mm. Vad tycker du är roligast med det här med Harry Potter? Det är det här... Väl, det här spänningen. När det blir spännande. Det är liksom så de här lite läskiga delarna. Det är det bästa jag tycker om. Imorgon lördag mellan klockan 10.00 och 15.00 är Hogwarts i Köping öppet för allmänheten. Här kan besökarna, unga som vuxna, prova på att skriva trollformler. Blanda trolldryck, tillverka trollspön eller lära sig hur man försvarar sig mot svartkonster. Eller varför inte lära sig konsten att knyta en slips. Ja, nu är vi på Hogwarts här och här kan man lära sig massa olika saker. Det finns många olika lektioner här. Just här är det försvar mot svartkonster och här lär vi oss de oförlåtliga förbannelser och varför man aldrig någonsin får säga dem. Och självfallet håller värdshuset Tre Kvastar och Madame Puddifoots café öppet under lördagen. Och det möter absolut inga hinder att sätta på sig kläder som hör hemma i denna annorlunda, magiska och fantasiägande värld. Det känns jättekul att göra det här och sen är det jätteroligt att vi är så många olika som gör det här tillsammans. Och det känns jätteroligt. Och kul, barnen, man kommer liksom in i en annan värld och så lever man i den där världen. Och
Och man behöver inte kunna trolla för att som ung kunna förändra saker. Det vet idag 7-åriga Vilma Persson från Köping som fick politiker i Köpings kommun att göra skolgården på Skogsbynskolan lite roligare. Ja, idag på fredagen invigdes den nya klätterställningen med Skogsbynskolan i Köping. Klätterställningen är resultatet av en ung tjej som förra sommaren tyckte att det var dags att göra något åt den trista skolgården. Hon skrev då som 6-åring och som den yngsta någonsin ett medborgarförslag till kommunfullmäktige. Ett förslag som politikerna i Köpings kommun anammade. Det var ganska tråkigt på skolgården. Jag frågade mamma vad jag skulle göra och sen sa hon bara att vi kunde skicka in ett medborgarförslag och sen blev det av. Minns du vad du skrev då? Ja, att hej, jag heter Vilma, jag är 6 år. Jag vill gärna ha en klätterställning på Skogsbrynsskolan. Från att du skrev förslaget till att det verkligen blev, när trodde du att det skulle bli så? Nej, inte från början, men sen trodde jag det när jag såg att de läste upp det. När kommunfullmäktige sammanträdde i februari rådde det enighet om att Vilma Perssons förslag skulle bifallas. Och i mars fattade kommunstyrelsen beslut om att avsätta 200 000 kronor i Hultgrens testamentsfond för projektet. Ett medborgarförslag från en 6-åring, det tog skruv. Ja, det är fantastiskt att våra barn engagerar sig. Och det här är den som är yngst som har skrivit medborgarförslag, så det kändes väldigt kul att kunna uppfylla det. Dels så tyckte jag att det var kul att det kom från en som då gick på den här skolan. Men också att vi såg att skolgården behövde bli lite roligare. För ska man ha kul att lära sig i skolan ska man ha kul på sin skolgård. Men alltså det här var ett väldigt positivt förslag. Nu står den alltså på plats och det var muntra miner under fredagen då ställningen skulle invigas och inte minst provas. Vad har kompisarna sagt och sådär då? De har sagt att ja, de är nöjda för klätterställningen och de blev jätteglada. Risken då, det är väl att ni får väldigt mycket medborgarförslag från unga och barn? Ja, men det ser vi fram emot. Det är ju, kommunen ska ju, där ska ju invånarna ha stort inflytande. Vi får ju mycket mer förslag från de vuxna, så att kan barnen bidra så är vi väldigt glada för det. I demokrati har ju alla samma värde, barn som vuxna, och det här är positivt och jag hoppas fler barn ser det här, att just att många säger att man kan aldrig påverka politiken, men nu ser man att till och med 6-åringar kan påverka politiken och få saker gjorda. Ja, vi avslutar dagen och veckan med lite bilder från Ulvegymnasiet där man idag på förmiddagen jobbade in i det sista med att bygga drakar inför söndagens drakfest på Krillans IP. Evenemanget som är ett initiativ av Köping Skele Rotary Club och arrangeras i samarbete med Köpings kommun och Köpings näringsliv äger alltså rum på söndag mellan klockan 11 och 15. Hela 2000 drakar kommer att delas ut gratis till alla som kommer. Och med det önskar vi en riktigt trevlig helg.